لو استفيد منها. فاهم انا بفكر بروح بيها بقى. Taket larmar att det är varma där uppe. Plan 0 av 3 plan.
Ska du filma? Här var ju coolt. Får du vara ensam? Ska du inte med? Kanske. Åh, men du! Han styrs med V förut. Det går inte. Jag tar fotoceller. Ja, du sitter samma till dig. Inga fönster. Cool hiss. Ja. Men vi går inte ut någonstans. Nej. Jag tror inte jag är på det sex. Våning sex. Oh.
Plan 5. Sensor som gör att dörren hålls öppna. Är det här fotoceller eller? Ja. Oh. Får jag testa? Tror jag inte jag ska stanna för det? Jag vågar inte. Mm. Eller gjorde jag? Biu. Ska jag göra det? Nej. Ingenting händer. Plan 0. Låter som ett eko.